2, 3. Bra. Bra. Ja. Alltså vilken insats vi gör. Vi kör några till sådana. Jättebra. Och så vänder du ansiktet lite mer mot kameran. Så, fast att du tittar på henne. Sådär. 1, 2, 3. Bra. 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 Kan du göra så? Kan man göra så? Nu hoppar nu är jag på geografi och högskolan här. Det ser bra ut, eller hur? Så jävla bra. Okej, bra. Så emot dig. Okej. Nästa är 1, 2, 3, hopp! Ja. Jag som Dabrowska. 1, 2, 3. Bra. Vänt! Ja. Igen. Bra.